Sjuhäradshallen och här är det fullt pådrag. Mycket lugnare runt om själva arenan idag mot vad det var när AIK var här. Men här inne är det alltså 700 personer föranmälda och ett lite pyttipanna. Och det är det rapp och mycket annat på scenen. Och här står jag med två stycken som står med en skiva. Vi ska ta och visa den. Det är alltså Garissa. En skiva som är precis nu utkommen. Och med då Crossfire, Danja och Getty och Pauline och Swedish Tiger och Doggy Doggy Lito. Och nu ska ni få presentera er själva vad ni heter. Jag heter Susanne Karlsson. Och Helene Ries heter jag. Och inblandad i allra högsta grad i det här projektet, förstår jag. Ja, jag är alltså ordförande i den stiftelse som samlar in pengar och stöttar utsatta flickor och kvinnor i Kenya. I närmare bestämt i nordöstra Kenya i staden Garissa. Vi har två enda mål med det här insamlingsprojektet. Det ena är att bekämpa kvinnlig könsstympning som man ägnar sig åt här. En stark tradition att stympa flickor på det värsta typen av faraonsk könsstympning. Vi gör allt för att bekämpa den här traditionen och få avslut på det. Och det andra är att vi jobbar för att hjälpa flickor till utbildning. Har de kommit så långt så att de kämpar där nere också, kvinnorna själva? Absolut. Jag kan säga att vi ligger delvis bakom att man har för 1,5 år sedan lyckats rösta fram en lag som förbjuder kvinnlig könsstympning i Kenya. Men en lag är en sak och att få slut på traditionen är något helt annat. Organiserar sig kvinnorna där också då? Ja, det gör de definitivt. Vi samlar in pengar i Sverige och samarbetar med lokala kvinnoorganisationer där nere. Där vi bland annat finansierar ett hem för föräldralösa flickor. Och där bor idag 117 föräldralösa flickor och vi hjälper dem. Och de är alltså skonade från att bli könsstympade och vi hjälper dem att få utbildning från förskola, grundskola och gymnasium. Det pågår i Garissa. Kommer detta att sprida sig förhoppningsvis då där nere, att det blir ännu mer av det här? Ja, vi kan säga att vi jobbar på hela nordöstra provinsen, så det täcker ungefär en fjärdedel av Kenias yta. Och nu har ni alltså börjat med insamlingen här idag. Hur är intresset? Det verkar stort. Det är härligt att vi får vara här, för Älvsborg är en av våra stora sponsorer sedan många, många år tillbaka. Och Älvsborg har gett oss den här möjligheten att få just release och börja sälja den här skivan som är ett samarbete då mellan Garissa stiftelse och Medborgarskolan i Stockholm. Du kunde de här artisterna här uppe. Ja, ja. Ska du berätta lite om vad det är? Ja, alltså, det är ett antal olika artister som är verksamma i Stockholm som håller på med olika genrer, allt ifrån hiphop och rap och afrikansk musik. Men det som de har gemensamt är att gärna jobba ideellt för en god sak. Så att Rigo Penchev som var med och startade Latin Kings bland annat, han var i Melodifestivalen där man har sett honom från början. Det är han som har producerat skivan då och bjudit in sina kollegor för att alla har skänkt varsin låt. Har det varit stort intresse bland artisterna? Absolut, ja, jättestort. Så det är väldigt kul. Så att, vi hoppas ju att det här är bara första skivan och att vi ska fortsätta sen med nummer 2, nummer 3 och så vidare. Och det som är så bra så är det ju att alla som vill, om det är sponsorer till exempel till Älvsborg, så kan de ju själva köpa in skivan och sälja till sina kunder och så här. Så hjälps vi alla åt att samla in pengar just för den här skolbussen nu i första hand. 100 kronor kostar. Hur länge kommer ni att hålla på med den här nu? Man kan köpa skivan på garissa.se och medborgarskolan.se och säkert hoppas vi också via Älvsborgs shop kanske rent av. Man kan också köpa den på Spotify och iTunes. Ja. Se där. Lycka till. Tack. Yeah.
västsvensk derby på Borås Arena. Då brukar det alltid vara livat runt omkring planen. Det var lite lugnare idag mot vad det var sist. Runt omkring planen. Inte så mycket att göra för poliser och vakter skulle jag kunna tänka mig. För det verktes i alla fall inte. Men inne på stadion jag får säga, så var det ju oerhört stämning runt omkring planen. Och matchen då? Ja, Elfsborg gjorde ju inga mål. Och eftersom vi är en väldigt positiv kanal här i Borås, lokalkanalen Borås, så kan vi säga att det gjorde inte Göteborg heller, så att 0-0. Och jag sitter och tittar på mina anteckningar här, så är det inte mycket jag har antecknat, för det var ingen... Ja, det var ingen bra match. Jag tror nog att de här 15 995 som satt på läktarna var nog lite grann besvikna. Vi ska se vad de båda tränarna tyckte om matchen. Ett par gånger som ansvarig tränare, inte jättemånga gånger, men ett par gånger har varit. Och har nog inte känt en bättre och mer kontroll än vad jag gjorde idag faktiskt. Jag tycker att vi försvarar oss på ett väldigt bra sätt. Vi möter bra lag. Det är klart att ser man till målchanser så har de säkert mer målchanser och halvchanser och fasta och avslut och allt det där än vad vi har. Men det känns som att vi försvarar vårt mål på ett bra sätt. Sen så önskar man ju alltid en bättre offensiv, flera hot, men samtidigt är det extremt viktigt att man är ödmjuk en sån här kväll. Så att en poäng här är mycket nöjd med. Tack. Jörgen? Tack. Ja, om man tittar på prestationen så är vi inte riktigt där med första halvlek. Där gjorde vi lite för många saker som vi inte hade tänkt oss riktigt. Spela lite för långsamt och lite för fel områden också. Andra halvlek är jag nöjd med. Tycker att vi tar en rejäl grepp på matchen där och pressar tillbaka Blåvitt rejält och har ett väldigt stort bollinnehav och skapar också ett antal bra chanser. Blåvitt försvarar sig otroligt bra. Det krävs kvalitet och precision och ingår skicklighet och offensiv samhandling för att luckra upp det, och det hade vi vid ett antal tillfällen, men lyckades inte göra mål. Samtidigt när man också spelar den här typen av match, man gärna vill vinna på hemmaplan, man trycker på så är det väldigt, väldigt lätt att åka på någon kontring också, speciellt med de snabba forwardsen som Blåvitt har. Så att våran backlinje måste jag säga gjorde en fantastiskt bra match idag. Tom och Jon har spelat tre träningar tillsammans och 45 minuter in träningsmatch på Valhalla den 7 februari mot Häcken. Det var vad de har spelat tillsammans i sin karriär. Och de spelade ihop på ett sätt som man kan tro att de har spelat ihop i 10 år. Väldigt, väldigt nöjd med hur backlinjen hanterade alla de omställningar som Blåvitt fick. Offensivt så är vi på rätt väg. Vi behöver fila på ännu mer precision, ännu mer kvalitet, ännu mer förståelse i sammanhangen. Och också fila lite grann på ytterligare en del av avslutningarna. Men vi spelade förmodligen mot det bästa försvaret i serien och Blåvitt försvarar sig bra. Och en tempofylld match med hög intensitet och bra tryck på läktarna, så att återigen fick förhoppningsvis publiken som har valt att gå hit och titta idag en valuta för att se en härlig allsvensk fotbollsmatch. Poängmässigt så är vi inte nöjda med en poäng såklart, men det är bara att köra vidare. En person som ändrar din ton. Det är snabba och precis.